Jocke? SBK. Och käften för helvete, det har aldrig hänt förut. Du, vad gör du? Och käften, jag ställer om det till race mode. Det går till så att man lägger ner på sidan, plockar isär i molekylen. Sen sätter man ihop den igen. Varför gör man det? Nej, det är för man gör så bara. Okej. Okay. Kött hög!